ni på, va? Jag har varit en idiot, ja. Sten är otrogen. Vem fan vill ligga med Sten? Vi borde bilda de misslyckades förening. Tisdagsklubben. Vill inte du hålla på med mat och sånt där? Jag längtade och drömde om att jag skulle få jobba med mat. Men så blev jag gravid väldigt tidigt. Nej men shit, det är ju han. Den som är ju kocken. Han har matlagningskurs. Kom igen, vi anmäler oss. Du kan inte tvinga mig att hålla på med det här kurstramset längre. Hur stavar vi salt? S-O-J-A! Inget tjafs, inget prat. Du har inte följt receptet. Jag brukar gå på känsla. Ja, men här följer man mina instruktioner. Har du tänkt på vilken ton du använder mot folk? Ursäkta? Absolut. Du är ursäktad. Du brukar vinkla kniven och så skär vi ett långt svepande skär. Kommer du av? Fler kurser? Nej, jag tror det var ett misstag att jag flyttade hem igen.